har slagit på Banankanalen och kolla på Sommarlov! Och kolla in vilken gul och snygg dräkt jag har. För äntligen ska jag chockera Jogi med någonting som hon aldrig har sett förr i kläder. Här borta står de, häng med här. Hallå! God morgon, Kringland! Snyggt! Snyggt! Ja, men lite konstigt väl? Nej! Nu tror jag faktiskt att det är dags för dig, men... Vadå? Starta en modeblogg! Ja, men det kan du inte mena! Jo, Kringland! Det kommer aldrig hända. Vad tycker ni, Tarik och Anton och Joshua? Oj, jättekänsligt! Nästa! Nej, men vad fint! Hallå! Vad ska ni berätta vad vi ska göra idag? Ja, men idag ska vi göra läsk. Alltså, vi ska göra världens godaste läsk. Läskdrycker. Du ser ju ut som man skulle kunna... Nej, ta inte mig tåg i så fall. Den är lillebror här. Ja, vampyrskolan och sen kan vi gå vidare till Johnny och Johanna och som vanligt så avslutar vi ju med Sommarlovsradion i P4 med Soraya efter programmet här i TV. Ja, men du, vi får nog titta till det här för jag vet inte vad som håller på. Men är det verkligen så här man gör läsk där? Ja, du kan vara lugn. Vi är experter, vi har glasögon. Jag blir lite orolig ändå. Jag tror att vi tar det helt annat. Vi börjar med lite bilder. Ja, kolla in.